välkommen till Inspirationsfamiljen. Idag ska vi visa hur vi bygger de här fina pedestalerna. Och vi kommer bygga dem av lite restmaterial som vi har. Och vi tänkte att vi skulle visa hur vi gjorde då. Sanna vill att vi ska bygga några pedestaler till några krukor. Så jag har bara sågat ut 8 bitar här av plyfa och satt ihop dem. Och de är koniska pelarna. Jag vet inte om man ser det, men de är lite bredare i botten än vad de är upp till. Under tiden jag gör detta så har Sanna stått här i morgonrock och gjort former. Ja, jag ska göra form eller lite figurer, sådana här figurer. Till pedestalen då, som vi ska sätta på runt omkring. Och det gör jag i varmt lim. Som jag låter svalna, så trycker jag ut i formen. Och att jag använder lim är för att vi ska ha dem ute. Ungefär strax under kanten så att de ska bli ganska släta och för höga. Och så kommer det smälta ut, sjunka ut lite. Hur lång tid tar det till det stelnar? Ja, 5 minuter kanske. Så inte man kan ta ut dem. Jag har fått på lite lister här. Det var ju lite krångligt eftersom det är koniskt, eller det lutar i här. Då blir det ju inte 45 grader här. Jag ritade streck, la på listan och ritade streck. Och så ställer jag in med laser sen. Men nu håller jag bara på att putsa lite på det. Jag har sågat till 2 underreden. Och de är lite större än vad själva pedestalerna är. Jag tänkte mig att jag ska göra en fräsning här på kanterna med överhandsfräsen som jag ställt in. Och då ser det ännu lite maffigare ut. Och sen behöver jag en botten till den här också, för den här kommer bli lite för lätt att ställa en urna på. Så det ska finnas en botten som man kan lägga ner några tyngder eller sten eller någonting här i. Så den är snygg och den fyller en funktion. Det blir lite fransigt med fräsen. Men nu blir den bra. Nu ska vi se hur det ser ut när man sätter på den här. Så ni kan komma lite närmare. Titta, det blir precis så som jag tänkte mig. Det ser ut som en förlängning av listen som ser väldigt maffig ut. Plus att vi får en botten som vi kan fylla med sten då. För att pedestalen ska komma ovanför mark sen och inte dra åt sig all fukt och hålla mycket längre, så sätter jag bit av en imprimerad liten bräda. Det är sådana gratismaterial som vi hittar på brädgården. Bara gör 4 fötter som man skjuter fast. Så kommer det hålla mycket längre. Nu har jag gjort topparna. Och de ska inte sitta fast. Utan de ska gå och ta loss. Och för att hålla dem på plats så har jag satt 2 klossar under. Så att den styr rätt och inte kan åka av, utan den sitter här. Kommer lite färg på här sen. Så därför är det lite glapp nu för att färgen inte ska bli för tjock. Och så har jag fräst här på båda två. Så ska urnan stå ovanpå. Nu som är kvar är att sätta på dekorationen som Sanna göt idag. Och sen ska den målas. Nu har jag målat den högra sidan slarvigt med Finian Black. Sen har vi limmat fast mina figurer som jag göt i gjutformarna av varmt lim. Och de har jag limmat fast med vanligt trälim. Tanken är nog att jag ska måla dem så att de får en slags rosteffekt. Att det ser ut som att de har stått ute i många år. Att de ska matcha mina gamla gjutjärnsurnor som jag har. Jag tänkte att jag ska måla de 3 andra sidorna. Då har jag målat färdigt det första laget på pedestalen med svart Titanium Black. Och så har jag tagit till hjälp av en Lazy Susan som gör det väldigt lätt att snurra på mitt arbete. Och då går det mycket snabbare när jag behöver springa runt. Tips, skaffa en Lazy Susan, det gör det mycket lättare. Jag har börjat med att hälla upp mina färger som jag tänkte att jag ska göra rostmålningar med. Och det är en brun honeyfleur. Och så är det olive, en grön. Så är det primer red, en röd. Och så är det Barcelona orange, en väldigt orange. Och så ska jag även testa att använda kanel. Och sen för att få lite mer struktur i färgen så ska jag testa för första gången att använda bikarbonat och blanda runt i färgen och se om det blir lite mer struktur i färgen, lite tjockare. Och nu har jag börjat rostmåla här. Och jag
duttar på färgen som ni kan se. Ta lite olika färg varje gång. Det kommer liksom lite så. Så tar jag och duttar på så det kommer liksom lite pö om pö. Så att det verkligen kommer in. Och ser det blir lite rostkänsla att det har rostat. Det kommer lite orange där. Så jag tänkte att jag skulle ta och fortsätta med det hela vägen runt. Och på vissa ställen kommer det vara lite mer rost då, eftersom det ser ut som att det har runnit, eller fastnat vatten och runnit ner hade jag tänkt. Den ena pedestalen här med clear wax och sen dark wax är det som gör att det blir lite mörkare här. Här har jag inte gjort någonting än på denna. Så det här kan ni se skillnaden in före och efter vaxning. Så det jag ska göra nu nästa gång är att jag ska ta clear wax allting för att jag ska skydda ytan. Och sen så ska jag ta och lägga på lite brunt dark wax för att få fram det här lite mörkare här på alla dekorationer. Nu har jag målat färdigt mina pedestaler och jag tycker de blir riktigt bra. Tanken var att de skulle efterlikna mina gjutjärnsurnar där uppe så mycket som möjligt. Jag har använt bikarbonat i färgen för att den ska bli lite tjockare så man får lite mer struktur på färgen. Och det har jag gjort för att jag vill att det ska se ut som att de har stått ute väldigt många år och verkligen håller på att rosta sönder. Jag har även använt kanel för att få lite olika toner på rosten. Om du tycker om såna här byggprojekt och lite trädgårdsinspirerade saker, så titta på den här spellistan nästa. Jag tror att ni kommer hitta någonting som ni gillar. Så titta på den nu direkt. Tack för att ni tittade på Inspirationsfamiljen och ha en fortsatt fin dag. Hej då!